Tack Ludvig. Mats Wåhlman heter jag och jobbar som enhetschef på Hela Människan i Botkyrkasalen. Jag har varit ordförande i gruppen som här i Botkyrka från de idéburna organisationernas sida har arbetat med att ta fram den här överenskommelsen tillsammans med Botkyrka kommun. Ja, Ludvig, varför vi samlades? Det var på initiativ av ett antal föreningar tillsammans med Forum för frivilligt socialt arbete. Då vi brann av och brann för en övertygelse om att det är viktigt att hitta bättre strukturer, bättre former för samverkan mellan oss som organisationer och kommunen. Vi trodde och är övertygade fortfarande idag om att vi behöver varandra. Och för att ha en bra relation så behöver vi ha en struktur. Vi behöver principer som tydliggör hur den dialogen, det samverkan ska ske. Ja, vad som har varit viktigast i vår överenskommelse, det tror jag är just det, att det blir en gemensam struktur, oberoende av vilken tjänsteman, tjänstekvinna vi träffar, oberoende av vilken förvaltning vi samtalar med, så är det samma utgångspunkt för samtalet, de här principerna som vi har slagit fast. Vi kunde känna tidigare att det var lite lotteri, beroende på vilken tjänsteman vi träffade och upprättade en relation med, eller vilken förvaltning vi samtalade med, så kunde vi få olika svar, olika möjligheter att komma vidare. Sluta en viss tjänsteman så fick vi börja om. Och med det här så tror jag att vi har minskat de riskerna, utan ökat förutsättningarna att få en långsiktig relation oberoende av person. Om vi har en perfekt relation nu, perfekt kanske den inte är, men den har blivit något bättre. Och kommer att bli ännu bättre. Nu så har vi de här principerna fastlagda. Vi kommer inom de närmaste veckorna tillsammans skriva under den här överenskommelsen med kommunledningen. Sen vi tar ett arbete att ta fram en handbok här som konkret ska visa och ge redskap för hur vi ska genomföra de här principerna. Vilka åtgärder och vilka aktiviteter som behöver ske. Så det arbetet fortgår nu. Och det är ju så att det här är inte en process som stannar med en överenskommelse och underskrifter, utan det här måste leva hela tiden. Ett dokument som måste vara levande. Och då krävs det att vi har en fortsatt dialog, att vi minst en gång per år sätter oss ner och utvärderar och funderar över, finns det delar i den här överenskommelsen som behöver förtydligas och utvecklas? Och det kommer vi göra. Ja, vad som har varit knivigt. Jag tror den svåraste delen har varit att gå i takt. Eller gå i otakt och respektera varandras otakt. Jag kunde känna att vi i inledningen av processen hade ganska högt tempo och hade förhoppning om att ganska snabbt komma fram till en gemensam överenskommelse. När vi efter ett år var där så vidtog en politisk process, särskilt i majoriteten i kommunen, som då behövde förankras och där man behövde reflektera över vad vill vi som politiker med den sociala ekonomin? Vad vill vi? Vilket inflytande ska de ha? Vilken roll ska man ha? Och det tog en halvår ungefär. Då stod vi och stampade som föreningar. När den var klar, då kände politikerna att nu vill vi köra. Nu vet vi vad som gäller. Vi har fattat beslut. Vi har med oss våra partier, våra folk. Och vi har fått dialog med oppositionen. Men då sa vi stopp och sa att nu är det dags att för oss att också få med och diskutera i våra föreningar och våra organisationer. Och då blir det jobbigt, för då skulle helt plötsligt kanske skrivningar ändras och förankras igen, både bland opposition och i majoritet. Så här gäller att ha respekt för varandra, för varandras olika processer, och att se att vi måste få gå i otakt, men också att vi måste få förankra processerna på det sätt som varje organisation eller varje sammanhang kräver. Nyckelfaktor för att lyckas, det skulle jag vilja säga, är att dels det här att visa respekt för varandras olika processer, olika roller och förutsättningar. Men också att
kunna ha någon, alltså det måste vara kommunledningen som är med i processen. Vi har förmånen att ha en tjänsteman på kommunledningsnivå, direkt utsedd av kommundirektören, som suttit och lett arbetet från kommunens sida. Det tror jag är en förutsättning, så att det inte blir kultur och fritid eller socialförvaltningen som äger frågan, för då är det svårt att förankra de övriga förvaltningarna och hela kommunen. Där tror jag att det är en nyckelfråga, och att kunna gå i otakt och respektera att det går i otakt, men låta det få ta den tid som krävs. Ja, tack Ludvig att jag fick vara med. Hoppas att ni har en fortsatt trevlig dag, och att ni ute i landet nu som jobbar med att få till överenskommelser, att ni lyckas med det och tar tag i det. Det är viktigt, tror jag, att vi kommer dit, då vi tillsammans vet hur vi vill ha den här dialogen och vilka principer som ska gälla den. Ha det riktigt bra. Hej då!